Hej och varmt välkomna till House of Sounds. Vi befinner oss alltså här på ABF-huset på Sveavägen och är så glada att ha med er som publik både här på plats men också ni som följer här live digitalt, var ni nu än befinner er. Det här är alltså en koncept som vi på ABF Stockholm har tagit fram och syftet är att ta pulsen på musik- och kultursektorn både i samtiden men också i framtiden. Och under dagen här så kommer vi att dyka ner i ämnen som kulturpolitikens ansvar för ett levande natt- och klubbliv. Vi kommer att prata lite om musikkritik och vi kommer också att fundera lite på om kriser och kreativitet hänger samman och om vi möjligtvis kan vara på väg mot det glada 20-talet. Eller kanske till och med befinner oss där redan nu. Men första samtalet kommer handla om klubben, konserten och kulturpolitiken. Och samtalet kommer ledas av Frida Lindström som är journalist på Gaffa. Så jag lämnar över ordet till dig och säger ja, varmt välkomna och nu kör vi. Tack. Fan, applåd. Ja, jag kände också det. Ja, vad kul att vi är här. Det är jag som är Frida Lindström. Och jag tänkte att vi kör en liten presentationsrunda här så att alla har koll på vilka som är närvarande. Jakob Grandin, du är kulturentreprenör och har bland annat grundat nattklubben Trädgården här i Stockholm. Innovationsfestivalen Gather ursäkta, och den ideella organisationen Nattskiftet. Sen har vi Sibyl Attar, artist, producent, låtskrivare med mera. Och du var även en av initiativtagarna till ett upprop förra året mot de otydliga coronareglerna vad gällde konserter och evenemang. Sen har vi George Chamou. Du är DJ, klubbarrangör, konstnär och du har bland annat varit involverad i klubbar som Celeste, Nobelberget och Trädgården. Och längst bort har vi Ulf Dernevik. Du är politiskt sakkunnig åt kulturminister Amanda Lind. Ja, välkomna allihopa. Tack snälla. Ja, det ska bli jättespännande att prata om de här viktiga frågorna. För redan innan coronapandemin så pågick det ju en diskussion om landets klubbar och kultursceners framtid. Och man pratade bland annat om klubbdöden. Att många kulturella mötesplatser och nattklubbar tvingades stänga då. Ofta var det i samband med att grannar som lämnade in klagomål. Och att man stördes av olika ljud från de här verksamheterna. Eller på grund av att man skulle göra om lokalerna till andra verksamheter eller bygga bostäder. Och sen ovanpå allt det här så kom pandemin som en rejäl kalldusch. Och den här diskussionen drunknade snart i liksom ännu mer akuta frågor. Men nu när vi liksom börjar se ljuset i pandemitunneln så är det såklart dags att prata om det här igen. Jag tänkte, Jakob, du har ju under åren varit involverad i många olika projekt och kulturscener. Hur upplever du att situationen liksom ser ut idag för klubbar och arrangörer jämfört med när du klev in i branschen? Precis, sådär 20 år sedan, ja. Ja, men den markanta skillnaden är att nattlivet och klubblivet har blivit mer kommersiellt. Just nu så finns det en mer strategi bakom dels från politiken och staden ska jobba med sitt nattliv och dels för de större aktörerna som framförallt är de som sysselsätter nattlivet. Tidigare då 90-talet och början på 20-talet så fanns det mer vibrerande nattliv inne i city som kanske har ersatts av mer än mat och dryckeskultur nu. Och då var det nästan varenda källare var fylld med någon form av nattliv. Du hade de sociala medierna gjorde att nattlivet inte blev lika fysiskt utan blev mer digitalt, mer communitybaserat och kunde bygga mer identitetsstrukturer runt sig. Samtidigt så har uttrycksfriheten flyttat ut så vi har kanske ett mer öppet nattliv när vi tog oss utanför tullarna och kom över liksom tullkomplexet där allt behövde händas innanför tullarna. Så det öppnar upp också då möjligheterna framförallt för svartklubbar och den det att flytta uttrycksfriheten. För den har flyttats mer och mer och längre ut. Så man skulle väl säga att vi har en liten form av donut-effekt in i stan och mer uttrycksfrihet utåt, utanför Stockholms tullar. Mm. Och George, du har ju också varit liksom i gamet ett tag. Vad betyder en levande kulturscen och ett levande nattliv för en stad och liksom för dig som invånare? Mm.
Alltså för mig betyder det väldigt mycket, både ur ett personligt perspektiv och liksom ett större perspektiv. Jag tror att liksom nattklubben och kulturen i sig kan vara både ett sätt att liksom koppla bort vardagen, umgås med sina vänner, liksom koppla bort från all stress, och liksom samtidigt kan det vara en plattform där man kan, för mig kan det vara väldigt mycket att man kan, alltså en politisk plattform samtidigt, att man kan, jag har ju jobbat mycket med olika klubbar och plattformar där som är till för liksom folk som är marginaliserade på olika sätt, HBTQ eller personer som rasifieras på olika sätt. Så att för mig är inte kulturen och nattklubben liksom bara så här nöje, utan det kan vara en plats och ett tryggt rum för väldigt många. Mm. Att liksom umgås och träffas och organisera sig kanske. Så att för mig, alltså jag tror att när man tar bort de här rummen, då tar man även bort folks kontext och samhörighet på ett sätt. Ja. Så att det är både liksom de två perspektiven, tycker jag. Ja. Och Sibyl som artist, det rör sig ofta om en typ av mellanstora scener på de här klubbarna. Vad betyder det att det finns den typen av scener och lokaler som artist? Alltså för mig personligen betyder det ju allt, eftersom jag inte rör mig särskilt mycket i den kommersiella världen och gärna behåller mitt egna uttryck utanför de kommersiella krafterna. Så att då är ju sånt nödvändigt för min överlevnad som konstnär och artist. Men sen utifrån ett konsumentperspektiv, för jag är ju även en kulturkonsument som människa bara i mitt privatliv. Ja. Så anser jag att det är absolut nödvändigt att det finns ett bredare mångfald. Och mångfald är ju lite brett begrepp, men då menar jag kanske allt från större och mindre artister, olika genrer, olika berättelser. Alltså, och det tror jag i förlängningen även gagnar den kommersiella världen. Jag tänker på det som ett ekosystem. Det hänger ihop allting. Ja, och sen så tycker jag också att det är en klassfråga. Mm. Alltså vem som också har möjlighet. Det är inte bara att de absolut mest talangfulla artisterna nödvändigtvis blir de mest kommersiellt gångbara, utan att det finns andra faktorer som spelar in, förutsättningar, och där kommer ju klass in. Så att jag skulle säga att det är otroligt viktigt. Och i ett land som Sverige som har ett ganska tungt namn ute i världen som en stark musikexport, så om man vill behålla den positionen ute i resten av världen, för Sverige är faktiskt ett väldigt litet land, även om vi har en annan attityd, så är det ett väldigt litet land. Absolut. Så man behöver jobba för att behålla den positionen, och där tror jag att man behöver ett bredare utbud. Mm. Och Ulf, du arbetar ju då med kulturpolitik på nationell och mer övergripande nivå. Vad skulle du säga att nattklubbar och livescener och den typen av lokaler betyder för en stad? Det är svårt att fånga i en enskild mening bara så här, för att det betyder ju så otroligt mycket. Och det är viktigt att komma ihåg det också, eller jag vill i alla fall framföra det, att det finns ju ett skäl till att man engagerade i EUs kulturpolitik från början en gång i tiden, och det är ju insikten om och den fasta övertygelsen om att kulturen i allmänhet är otroligt, otroligt viktig. Och nu vill jag kanske inte säga klubbkulturen i synnerhet på det sättet, för det vore kanske ställa det i relation till andra kulturformer, men det är i alla fall tveklöst så att ett levande klubbliv är viktigt för en stad, det är viktigt för kulturlivet, det är viktigt för människors tillgång till kultur, det är viktigt för kulturens återväxt, och det är viktigt för själva stadens fägring. Och det gäller ju inte bara staden generellt, utan hela samhället bör ju vara genomsyrat av kultur, eller i alla fall kulturen och konsten bör ju finnas närvarande i vårt samhälle generellt, och det gäller ju särskilt staden, eller i alla fall också staden. Ja. Mm. Och det går inte att komma ifrån att just livescener, klubb och musik, det är ju liksom det är ett viktigt kännetecken för en stor stad helt enkelt. Det ska vi ha helt enkelt. Precis. Och hur ser du på den liksom bild som många arrangörer och artister målat upp där med att det blir allt svårare att bedriva den här typen av verksamhet in i stadskärnor? Vad får det dig att tänka och känna? Nej, men det är ju fruktansvärt. Det är ju fruktansvärt, och jag bor ju själv centralt i stan.
Och jag har i och för sig inte gjort det så länge så att jag kan identifiera några utvecklingslinjer bakåt i tiden och så. Jag är ju från Göteborg från början, om det framgår av dialekt. Mm. Men där har jag, där som jag har bott och ändå har en historia också längre tillbaka i, så där kan jag ju se att, eller i alla fall mitt intryck är att det kulturella utbudet avseende klubb och musik har ju minskat, tycker jag. Jag har ställt i relation till 90-talet då, som jag har en relation till den musikscenen som fanns där då. Men det är ju fruktansvärt. Det är fruktansvärt, så ska vi inte ha det. Vi ska ha ett levande klubbliv, givetvis. Mm, men om man ser då på de här frågorna med att det ofta kanske är grannar som har åsikter om de här verksamheterna eller att av andra anledningar så tvingas de ut ur stadskärnan. Vad ligger egentligen makten? Vem är det som bestämmer? Är det på kommunnivå eller är det liksom på nationell nivå? Det tror jag det är många som funderar över. Ja, nu kommer vi till de svåra frågorna här, men... Och utan att kunna de där regelverken särskilt detaljerat så föreställer jag mig att det här är ju i första hand kommunala frågor. Och i vart fall så känner inte jag till några förslag på statliga åtgärder som skulle kunna komma till rätta med detta oskick i att man flyttar till ett område med omvittnat levande kulturliv och sen klagar på det och till och med att det kan få till följd för att vissa kulturverksamheter får stänga. Så att jag tror nog ändå att det behöver vara en fråga som behöver tas om hand på en kommunal nivå. Mm. Men man ska ju inte glömma bort det ändå någonstans moraliska ansvaret i att, om jag får uttryck för en personlig uppfattning i alla fall, och jag föreställer mig att vi kanske delar här vid det här bordet. Alltså man bör ju inte flytta till ett område som där man känner till att det finns en levande livekultur och sen bidra till att denna livekultur kan trängas ur stadskärnorna. Det är inget trevligt beteende helt enkelt. Mm. Sibyl? Inte för att vara djävulens advokat här nu då, men jag skulle också vilja problematisera det här enorma fokuset på grannar och prata om att det, jag skulle personligen vilja uttrycka att jag tänker att det handlar om något så mycket större än enskilda dumma individer. Alltså naturligtvis är det ett problem att bostadsrättsföreningar har så en enorm makt över en stadskulturs liksom, eller infrastruktur generellt, och det gäller inte bara kulturen tänker jag, utan det gäller ju även andra saker, alltså restauranger, eller ni har ju alla hört om den här restaurangen i Hornsbergs strand eller vad det nu var. Alltså jag tänker att det är så mycket att det blir lite fel fokus om det bara handlar om grannarna, utan att det är en större fråga som handlar om bara, ja, det skulle jag vilja undersöka vad det egentligen handlar om, för jag tycker att det känns lite Jag tror att det är större lite fegt att bara prata om att det skulle vara så här grannar som är problemet. Det blir lite enkelspårigt kan jag tycka. Mm, Jakob? Ja, men jag tycker det har i strukturer med makt, dels har vi bostadsrättsföreningar och föreningar i sig har en stor makt att själv kunna förklara hur de vill ha sina spelregler på det. Men sen har vi också en makt av ett inflytande av att du som granne, eller om du har ekonomiska resurser eller har kontakter i så fall, känner dig rätten att kunna då, utmana läget. Och hur du positionerar din stad. Helt plötsligt är du en del av en levande stad då, och sen så gör du en karriärresa eller en resa. Och så helt plötsligt är du positionerad av natur och utanför staden. Så det handlar också om hur man accepterar sig runt omkring sig. Och där ser man ofta att finns det en identitet och alla känner in vad den här stadsdelen står för, då får vi också mycket mer en större acceptans. Men skapar du stadsdelar som bara bygger på kvadratmeterpriser, då får du bara acceptansen över de kvadratmeterna och inte för helheten. Och det är så vi har byggt upp framförallt liksom, dels de stora fastighetsbolagen, hur de jobbar, men också hur vi bygger samhällen, framförallt i storstäderna. Så, och där kanske den liksom, identitetssamhörigheten urholkas. Och då blir det enkelt att också kunna klaga på för att jag inte trivs eller för att vi här inte trivs. Mm. Ja, men att man behöver zooma ut, för det handlar ju också om värdet. Alltså skillnaden, det finns ju hyresrätter inne i innerstaden. Jag bor själv igen. Och det är inte automatiskt så att man bor i hyresrätt och har liksom ett sämre status. Men det har ju blivit så de senare åren när det gäller. Det handlar ju också om hur det har privatiserats, hur allmännyttan har sålts ut. Alltså att om man zoomar ut så det har ju blivit liksom en skillnad. Och jag känner att den diskussionen måste också in i de här samtalen. För det blir, jag retar mig jättemycket på den här diskussionen om grannar. För jag tycker den är liksom, man måste kunna zooma ut och prata om helheten. Det är bara det. George, och jag håller med dig om det du säger. Ja, men alltså apropå att zooma ut, jag tror också
En viktig grej att prata om är att decentralisera kulturen. Mm. För att nu är det så pass fokuserat på innerstan. Alltså allting som händer, händer i innerstan. Så jag tror verkligen på att decentralisera och börja kolla på utanför tullarna. Vad kan vi hitta på där liksom? De ställen som inte är gentrifierade. Jag tror på att sätta mer resurser och mer pengar och mer eventklubbar, skapa klubbar utanför tullarna. Och inte bara liksom... Jag kan känna ofta ibland när jag pratar om de här grejerna så kan jag bli ganska bitter på att så här, innerstan är en last cause. Alltså det är så här, lämna, bara, alltså så här, det finns inget vi kan göra, det har gått så långt. Fokusera på liksom ytterområdena. Alltså det, jag tänker att det är en av, det är mångfacetterad fråga, det är många olika faktorer tror jag, men en lösning skulle vara då att faktiskt på ett sätt gå de krafterna till mötes och flytta ut verksamheterna. Mm. Men också politiskt arbeta för att innerstaden inte ska vara så klassfokus. Alltså att det är bara vissa som kan bo i innerstaden. Jobba inte med Stockholmshyra. Kämpa mot marknadshyra. Typ starta lokala hyresgästföreningar och kämpa mot era... Alltså att värdera upp hyresrätternas värde. Att bo i en hyresrätt är ju en rättighet och man har möjlighet att ställa krav. Så jag tycker liksom att det behöver breddas på det sättet också innerstaden generellt. För det tror jag skulle kunna göra skillnad. Mm. Allt hänger ihop helt enkelt med andra samhälleliga frågor. Men Ulf, vad tänker du när du hör det här kring innerstaden kontra ytterstad och att allt hänger ihop med liksom klassegregering och den typen av frågor. Hur kan man arbeta med den här frågan i ett bredare perspektiv än just fokus på individuella grannar? Nej, men det är det som gör den här diskussionen också svår, för att jag delar ju de inspelen som görs här. Men det vittnar ju också om hur komplicerad den här frågan är när man kopplar det till hela bostadspolitiken och den segregation som följer med en bostadspolitik som ser ut som den har gjort de senaste decennierna. Och liksom ännu, om man ska bredda det här ytterligare och prata om klassfrågor och sådär, vilket alldeles uppenbart har med saken att göra också. Liksom, det är klart att då är det frågor som också inte, det är problem som inte låter sig lösa sin handvändning heller. Men också som företrädare då för den nationella kulturpolitiken, så med den insikten så känner man också att man förfogar över väldigt begränsade verktyg också. Men man får väl försöka lägga sin pusselbit i det stora pusslet, och en viktig sak tror jag för vår del i det vi håller på med, det är i alla fall att med hjälp av kulturpolitiken kunna bidra till att fler arrangörer kan växa fram helt enkelt. Att det kan finnas fler verksamheter både i ytterområden utanför tullarna men i innerstan också. Så att lite som någon var inne på här också, att det blir mer normaliserat att med stan så följer ett levande kulturliv. Och att det inte blir uppfattat som att det är ett reservat som behöver liksom hållas intakt. Liksom, utan det är snarare att kulturen ska finnas liksom som ett viktigt och naturligt inslag. Och då får man jobba med, vi har ju arrangörsstöd som fördelas från Kulturrådet. Och det finns ju kommunala stöd med ungefär samma målgrupp och sådär. Och man kan arbeta med konstnärlig gestaltning och så här. Men det mest handfasta i den här situationen tänker jag att vi behöver ju förstärka stöden till arrangörer helt enkelt. Så att det är lättare att starta och driva klubb. Mm. Lägre trösklar helt enkelt. Mm. Men jag vill bara fånga upp någonting som du sa George, om du benämnde att du nästan känner att det är liksom en lost cause med innerstan. Men ska inte en stadskärna tillhöra alla, även de som bor i ytterområdena? Eller vad tänker ni kring det, Jakob? Ska man liksom släppa innerstan och acceptera att är det inte där som ska vara mötesplatsen på något sätt? Ja, men jag förstår ju det George säger, och det har ju varit en väldigt stor tendens kring att innerstan har varit stort fokus. Det viktiga är att inte urholka innerstan så att innerstan bara blir kommersiell, liksom, icke-programmerad nattliv eller kultur på så vis, eller bara instituell kultur, utan att det också kan få inkludera kultur och människor. Men för det tror jag att vi behöver flytta ut kulturen och göra det mer möjligt att kunna skapa institutioner och nya kulturella identiteter utanför tullarna. För det så, man har sett den tendensen i andra städer, Amsterdam till exempel, där deras 24 timmars tillstånd bara fokuserades på stadsdelar låg utanför innerstadskärnan, där man hade så här mångfunktionella institut som skapades, där inte bara liksom nattklubben var essensen, utan man var tvungen att ha andra perspektiv. Och det infekterade också på ett positivt sätt innerstadskärnan i det fallet. Och det samspelet tror jag att är viktigt. Så att man inte bara växer utifrån och in, utan, eller inifrån och ut, utan tvärtom.
Och framförallt det som George, du tog upp tidigt också, är att så här, nattlivet framförallt har fått en annan identitet. Tidigare, jag ser inte att det var identitetslöst, men nu är det så stor vikt att du har en identitet i vad du står för, dina grundvärden i botten på det. Som det arrangör. Du skapar. Som arrangör och som i stort sett som, inte som happening, men som aktivitet och engagemang. Det är det där värdet av att gå dit och känna att du kan vara utanför normativiteten i kanske samhället. Du kan vara på ditt sätt, du kan stå för det här, på den här platsen. Och då måste det få ta plats på platser som identifierar sig med det också, tycker jag är superviktigt. Mm. Ja, det är väldigt spännande. Och som jag var inne på lite kort innan, så den här diskussionen var ju full gång och då kom pandemin. Och då har den här frågan hamnat lite i skymundan, men aktualiseras ju nu igen när allt fler klubbar och scener öppnar upp. Och Sibylla, jag tänkte, du tog ett initiativ apropå corona förra sommaren till ett upprop som handlade om... Ja, du kan berätta lite kort, vad var bakgrunden till ditt upprop? Nej, men det var ju ganska tidigt. Sen formades ju väldigt många andra grupperingar och jag kunde också backa ur lite, eller vad ska jag säga. Men, nej, men det var ju ett samlat, en önskan om ett möte med oss som jobbar ute i branschen. Och jag skrev ihop en text där jag, med hjälp av andra, så det var inte jag ensam, men det jag egentligen bara önskade, det var egentligen jag var en av de första innan Jonas Gardell, så vi är inte lika känd, som formulerade en frågeställning och önskade en förklaring till varför kulturen särbehandlades så. Och jag samlade ihop 173 underskrifter, 43 var arbetande eller personer som identifierade sig själva som artister, men sen var det ju, det var allt från The Knife till liksom representanter från Luger, medlemmar ur The Mamas och scenchefer och dörrvakter. Alltså det var faktiskt en ganska bred... Jag var faktiskt imponerad av hur mycket det folk som skrev under. Så skickade jag det till Finansdepartementet och till Kulturdepartementet. Men jag fick faktiskt aldrig något svar. Jag möttes med total tystnad. Och det tycker jag var... Det färgade min pandemi ganska starkt. Och det färgade min relation till kulturpolitik, förändrade min inställning, alltså gjorde en radikal förändring i mig faktiskt som människa när det gäller. Jag tror jag hade ganska högt förtroende för kulturpolitiken ändå innan, som jag förlorade. Tack. Och då bara, om vi ska förtydliga, så handlade det ju om restriktionerna. Ja, att alltså det var ju bara en önskan om ett möte. För att jag läste ju överallt att det stod att man talade med branschen. Men då fattade ingen av oss som skrev under den här listan vilken bransch det talades med. För det var ingen som talade med oss. Och då kan jag tänka, och det blev ju ganska symptomatiskt då sen när det håsades upp otroligt mycket när Jonas Gardell, och alltså all respekt till Jonas Gardell som använder sin enorma plattform för att föra kampen för oss som även är små, för att så upplevde jag det. Sen kan man ju tycka vad man vill om olika personer, det tycker jag är helt irrelevant. Men det är intressant, för att jag som ligger på en slags mellannivå som artist, jag rör mig inte särskilt mycket i den kommersiella världen och det låter jag gärna bli. Jag tycker om mitt uttryck och jag stannar gärna där. Sådär. Jag tycker också att jag, inte som individ bara, men självklart tycker jag att jag själv är viktig. Men jag tycker att människor som gör det jag gör är viktiga. Som jag tidigare sa, det här med ekosystemet och sånt. Jag kan nog med säkerhet säga, och annars får jag väl ta emot själv sen, att många av oss känner oss extremt ignorerade. Vi som ligger på mellannivå. Och det var tufft. Och Ulf, det var tufft att ta faktiskt. Kände du till det här uppropet sen innan idag? Vad hette uppropet? Det var sommaren 2020 efter... Det var ganska uppmärksammat faktiskt. Ja, men, SVT kom hem till mig. Ja, precis. Ja, nej, men det var ju väldigt tråkigt att höra det, så att ni inte har fått svar naturligtvis. Det skulle ni ha fått. Vi fick från Finansdepartementet ska jag säga, men det var ju copy-paste från hemsidan. Ja. Men jag får väl göra mitt bästa för att återupprätta detta förtroende då, helt enkelt. Men vi får se hur det går. Jag kan göra ett försök i alla fall. Men jag kan bara säga att jag var ju med under de här tumultartade dagarna på Kulturdepartementet när allt brakade loss också, hela resan fram till idag.
Och om man ska ta en fråga i taget så kanske man kan börja med det faktum att kulturen särbehandlades på det sättet. Det tror jag har att göra med, eller det intryck som vi har haft i alla fall i våra diskussioner, det har ju att göra med det befintliga lagrum som fanns på plats helt enkelt, det vill säga ordningslagen. Och då tog den sikte på offentliga tillställningar och allmänna sammankomster, och då slog det orättvist hårt mot kulturlivet och idrottslivet och andra typer av samlingar också. Och det var ju av nöden då, eftersom det inte fanns några andra verktyg att ta till vid den tidpunkten. Och sen med tiden så har ju också då pandemirestriktionerna hela tiden anpassats och i alla fall i mitt tycke då förbättrats utifrån kulturens situation. Och nu har vi en ny pandemilag och sådär som är bättre anpassad utifrån hur situationen sedan utvecklades. Men jag är den första att instämma i att det var inte bra att kulturen fick bära oproportionerligt stort ansvar för hela samhällets smittskyddsbekämpning i början av pandemin. Det var inte bra, och det är ett stort tillkortakommande för regeringen och svenska staten att det inte fanns bättre och mer träffsäkra verktyg på plats. Nu finns verktyg som är bättre. Då fanns inte det. Men med all respekt, det tog 1,5 år, för att de förändras ju inte fram till den 29 september. Det är ju knappt en månad sedan. Nej, det tog väldigt lång tid. Restriktionen lossades den 29 september. Men sen var det ju så att pandemilagen kom väl på plats. Jag minns inte datum nu, men det var väl sommaren 2020 eller i vart fall hösten 2020. Men ute hos oss så gjorde det ingen skillnad. Nej, jag förstår det. Men det blev en mer rättvis... ansvaret fick bäras mer rättvist när också restriktioner träffade andra typer av platser där allmänheten samlades. Och det är ju naturligtvis det naturliga, eftersom det handlar om att begränsa smittspridning. Mm. Och det är uppenbart att smittor inte sprids mer på en teater än på ett köpcentrum. Mm. Och det är ju det som är skälet. Det innebär bara ju inte där och då att kulturen fick lättare restriktioner. Och det beror ju på att pandemin rasade som värst där och då. Utan det har ju hänt nu först för en månad sedan. Men då var åtminstone en mer rättvis reglering. Jakob viftar här. Ja, men jag hade en tidigare bit där vi ser liksom effektiva åtgärder från politiskt håll. Mm. Det vi har liksom sett under pandemin och som var väldigt klart innan, det var ju att framför allt de tillståndskrävda arrangemangen som finns där ute, och framförallt de institutuella arrangemangen eller platserna som också skapas i fastigheter, ställs inför ett stora krav från liksom lagstadgat håll. Och här skulle man kunna vara bättre från ett politiskt perspektiv. Dels tycker jag att så här, kräva ett politiskt ledarskap och visa på vart ska vi någonstans som land. Titta framförallt på den innovativa delen. Jag skulle vilja se finansiella pengar till Vinnova som gick till kulturen. Det finns egentligen ingen idag satsning från Vinnova på kultur eller kreativ sektor och näring. Kan du förtydliga lite Vinnova? Vinnova är institutet för innovation, alltså framtid och teknologi. Det är helt fel på sig. Men som jobbar med just de utvecklingsfrågorna där man skulle kunna satsa en del pengar på just de här sektorerna. Och med också det här ledarskapet, framförallt har vi sett det internationellt. Där det kommer ett ledarskap i städer, där flyttar man också fram kulturella strukturer. Och blir större och bättre levande städer. Så det ser jag. Sen har det börjat väldigt bra i Stockholm just nu, det är LOTS-programmen. Som LOTS, där man har satsat väldigt, väldigt mycket. Och undersökningen, datan. För första gången någonsin i Stockholm så görs det en observation och en undersökning på nattlivsdata. Och det har inte funnits. Det har inte funnits några besökstal att få tag på efter 6. Så det ger oss grund att också kunna förstå vad nattlivet är. För vi kan se, och så har det varit i många herrans år nu, att politikerna stått och sagt att nattlivet är viktigt för en stad. Men vi måste kunna bevisa hur viktigt det är för att få ekonomiska incitament att kunna flytta längre och längre fram. Mm. Och lotsningen är också en sån viktig sak för att ta sig igenom regelverket. Men då måste man också kunna fånga upp och förstå att så här, men regelverket är gamla strukturer. Vi måste kunna flytta fram det. För nattlivet och kulturlivet, de vill ju flytta oss längst fram. Vi vill vara så uttrycksfria som möjligt. Det kommer vi alltid vilja vara. Mm. Där tror jag ledarskapet är superviktigt. Mm. George, för nu har vi ändå på något sätt lämnat förhoppningsvis den värsta pandemitiden bakom oss och liksom, de flesta restriktionerna har släppt och man har kunnat börja öppna upp igen. Tror du att pandemin på något sätt har förändrat synen på kulturinstitutionerna i våra städer? Liksom, vi var inne på förut hur synen på det här att det kanske inte prioriteras och inte ses som lika liksom, viktigt som
många ändå tycker att det är. Tror du att man på något sätt har förändrat synen och börjat förstå de här platsernas betydelse i större utsträckning på grund av pandemin, eller kommer det vara? Ja, absolut. Alltså inte bara platserna, utan jag tror också att pandemin har på ett sätt blottat hur pass svagt alltså det system som vi har haft har varit. Liksom. Jag tänker ibland på när det gäller liksom att få ekonomiskt stöd till exempel. Det tog jättelång tid tills alltså mindre arrangörer kunde få ekonomiskt stöd. För i början av pandemin så var det verkligen att så här, de största klubbarna och de största kulturarrangemangen fick en massa pengar. Och de här mindre arrangörerna fick liksom, ja, det var jättesvårt för dem att liksom klara sig under pandemin. Jag har jättemånga vänner som liksom har haft så svårt att gå runt. För att det är, jag är ju en av dem såklart som har drabbats. Men det här med att liksom, ja, jag tror verkligen att pandemin har blottat hur pass svagt systemet är. Och jag tror att många har tagit med sig det. Många vänner runt omkring mig, kreatörer, DJs, arrangörer har, jag tror att det är ett sargat förtroende för kulturen och liksom någonting som ska vara där för en. Men att det är ett bräckligt, det är liksom förhållande till. Ja, absolut. För att man får en känsla av att det är ingen som bryr sig. Liksom. Mm. För min del, alltså jag ser ju, jag jobbar ju ofta med de här mindre arrangörerna, mindre DJs. Och jag tror, jag talar för dem ganska mycket när jag tror att de är ganska besvikna på att de inte känner sig sedda. Och inte har fått stöd liksom, under den här svåra tiden. Ja, så på det sättet tror jag verkligen att. Men tror du att det kommer vara ännu svårare för de här arrangörerna nu efter pandemin än det var innan? Eller tror du på något sätt att det kan ha en positiv inverkan? Att det blir en positiv liksom, boom-effekt? Mm. Ja, bra fråga. Alltså jag tror att många under pandemin har kanske haft det så svårt att de kanske har lämnat kulturen helt och hållet. Alltså jag är också lite en av dem. Jag jobbar liksom som konstpedagog. Jag minns när pandemin bröt ut. Jag hade ju liksom panik. Jag hade hyror att betala. Jag hade liksom, det fanns inga gigs för mig. Så jag hade, det var verkligen panik för mig. Jag var tvungen att söka. Jag har jobbat liksom som freelance hela mitt liv och jobbat inom kulturbranschen och jobbat som DJ-arrangör. Det är liksom det jag har gjort. Så att när pandemin bröt ut så för mig, jag kände att jag behöver klara mig. Så jag har sökt ett jobb som jag förvisso älskar väldigt mycket. Men det har ju gjort också att jag, i och med att jag nu har ett heltidsjobb första gången i mitt liv, så kan jag inte lägga tid på kulturen och liksom arrangera klubb, DJa. Mm. Och det är ju en rejäl liksom, effekt som är verklig för många. Alltså att folk har lämnat det och typ sökt sig till brödjobb. Och jag vet att det kanske låter privilegierat att säga, och vi behöver söka oss till liksom vanliga jobb, men det påverkar ju kulturen, för att så många lämnar kulturen. Ja, jag tänkte fråga här, Sibyl, du som artist, märker du också av det här? Jag tänker att det måste bli en kompetensbrist inom branschen om många har blivit tvungna att lämna det. Ja, min ljudtekniker bland annat, som jag jobbat med jättemånga år, har lämnat. Mm. Jag skulle säga att jag är orolig på framtiden, på riktigt. Över hur akter som inte är det allra högsta ligger på den högsta nivån liksom av kommersialitet. Det jag ser i samhället efter pandemin är att alltså för 10 år sedan så hade vi 7 majorbolag i Sverige, eller 10, 7 tror jag. Nu har vi 2. Och all musik som spelas på våra public service-kanaler är majorbolag musik. De har redan en megafon i Spotify där de har otroliga avtal. Det tycker jag är ett demokratiproblem. Sen ser jag också att Musikerförbundet har ju dokumenterat och pratar ju ganska mycket om det just nu, att gaget dumpas enormt. Mm. Och jag pratar då, jag tror ju att liksom den här mellansfären är liksom skelettet, musklerna, fettet, venerna, liksom hjärtat som pumpar. Mm. Och sen är liksom det kommersiella, det är håret och huden, och den är minst lika viktig, annars liksom dör man ju, eller vad ska man säga. Men alltså jag är jätteorolig, och jag vill inte stå här och vara liksom en så här
doomsday-person. Men, och det är jag inte. Faktum är att jag är ganska hoppfull på något jättekonstigt sätt. För jag tänker att nu bara brinner allt upp så kanske vi kan få starta om. Men jag är alltså verkligen, verkligen orolig. Mm. Och vi kan prata om arrangörer, något som är otroligt viktigt. Och framförallt som mellanarrangörer och småarrangörer. Men också musikers villkor är värdelösa. Mm. Dansares villkor är värdelösa. Vi betalar skatt som alla andra, men vi kan inte ta del av vårt välfärdssystem i många fall. Jag själv var sjukskriven nyligen för utbrändhet, men det gör ju ingen skillnad. Det är mycket att ta tag i, precis som du Ulf sa tidigare. Det är ett jättestort jobb framför oss, men det är ju ett jobb som har behövts göras länge. Och nu är det hög tid. Ju längre man väntar, ju större blir jobbet. Mm. Och Ulf, du som ändå sitter på andra sidan lite grann och har det här politiska perspektivet. Hur kan man jobba liksom med att locka tillbaka all den här kompetensen man har förlorat inom branschen? Hur får man tillbaka den? Ja, först vill jag säga att jag verkligen delar den problembeskrivningen. För det har ju, de här vittnesmålen har ju vi nåtts av under hela resans gång också. Att viktig kompetens lämnar sektorn. Och då tänker jag ju inte givetvis på de som redan har en stark kommersiell bärkraft. Utan jag tänker på de nödvändiga yrkesgrupper som är viktiga för att kulturlivet ska fungera. Det kan vara musiker, ljudtekniker, gallerister. Ni förstår vad jag menar. Det mellanskiktet där. Mm. Och det är ju oerhört viktigt att den här typen av kompetens som finns kvar ska förvaltas och också kommer tillbaka. Detta förhållande som ju är en effekt av pandemin är ju också noga påtalat. Det har ju kommit en rad utvärderingar under pandemins gång som lyfter fram just detta med att viktig kompetens riskerar att gå förlorad. Det har vi identifierat flera gånger också i de stöden som vi har tagit fram som också inte bara går. De är ju väldigt mångfacetterade de här stöden. De har gått till enskilda, de har gått till grupper, de har gått till museer och allt möjligt. Men också yrkesgrupper som är väsentliga för att de här kulturområdena ska kunna fungera, till exempel tekniker. Men det behöver ju göras mycket mer och den här statliga utredningen som vi tillsatte för 9 månader sedan tror jag, lämnade ju sitt betänkande för bara någon vecka sedan eller två, återstartsutredningen, och den pekar ju också i princip på samma saker, att nu behövs kraftiga statliga insatser för att sätta igång kulturlivet igen. Och återigen, mellanskiktet och de här andra yrkesgrupperna, de är otroligt viktiga och vi ska ju försöka åstadkomma det nu. Nu har vi ju också nyligen lagt fram en budgetproposition där det aviseras 1,3 ytterligare miljarder för kulturlivet 2022. Och det är mycket pengar och en del av de pengarna kommer gå till att förvalta de förslag som återstartsutredningen har gjort med sikte på de sakerna som ni alla efterfrågar. Sen är det också så att det är svårt med Alexanderhugg här. Saker tar tid också. Jag tänkte på det här med välfärdssystemen till exempel. Det är också en oerhört viktig fråga att musiker och konstnärer faller utanför trygghetssystemen. Där behöver vi också jobba stegvis. Vi behöver se över hur SGI-ersättningar går till och pensionsfrågor och den typen av sociala ersättningar också. Frilansares villkor som driver sin verksamhet i enskild firma, vilken tillträde har de till trygghetssystemen. Så där. Det här är problem som vi har formulerat i en konstnärspolitisk skrivelse som kom i våras. Denna skrivelse manar ju också till handling så att vi får ju ta de här frågorna stegvis också. Slutligen vill jag också säga någonting om dialogen också med kultursektorn. Det har varit viktigt från dag ett att vi lyckas åstadkomma den här dialogen med kulturlivet brett. Och vi har också försökt att vinnlägga oss om att prata med hela skiktet i kulturlivet. Men vi har uppenbarligen inte lyckats prata med alla heller. Och om det finns en lucka i den kulturlivets, ja, någonstans, något segment i kulturlivet som där vi har saker att ta igen, så tycker jag att vi ska försöka förbättra den relationen framgent också. För det är ju verkligen viktigt att vi har den här dialogen med alla. Och en viktig poäng, slutligen bara, ursäkta att jag blir långrandig, men en viktig poäng som jag också vill göra av erfarenheten av pandemin, det är också lite på samma tema här apropå dialog. Vi har ju också etablerat nya relationer i kulturlivet. Alltså tidigare har ju kulturpolitiken mer eller mindre rullat på lite i gamla hjulspår och sådär. Man pratar med dem man har brukat prata med. Och den kommersiella sektorn eller den delvis ideellt finansierade sektorn eller de här mellan, ja, överlappande delarna av kulturlivet som också finns. De har vi inte haft samma relation till. Nu har vi tvingats, håller jag på att säga, eller vi har haft väldigt goda anledningar att etablera sådana relationer med helt andra delar av kulturlivet. Det ska vi också förvalta nu när vi ska ta ett nytt steg i att återstarta kulturlivet och också med sikte på någonting bättre och starkare än vad det var innan pandemin. Jakob, du viftade.
Ja, det gör jag. Ja, men jag tycker just det vill prata om här, att liksom föda det unga kulturlivet och få fram liksom nya unga artister och nya unga arrangörer. Jag tänker på så här, det gjordes en undersökning och en rapport om livescenen i Stockholm och visar inte på, det visar att så här, det läggs inte speciellt ner så många ställen. Det bara startas inte upp så många nya ställen. Jag kan inte se en enda ny typ av ung scen som har startats. Däremot så har vi väldigt många nya unga arrangörer. Men tröskeln är för hög. Du behöver ha för mycket på ditt CV. Och du behöver investera för mycket kapital för att kunna starta en ny scen. Men en ung scen skapar unga artister. För en ung scen har ett intresse av det. Desto äldre man blir, desto större blir det att liksom skapa omfång kring kapitalet kanske. Eller man sätter på sig en annan form av byråkratisk hatt på sig. Men vi behöver unga entreprenörer i det formatet. Och därför behöver vi stänka tröskeln. Vi behöver också lösa fastighetsfrågan. För idag sitter fastighetsbolagen på det. De ska ersätta handeln med kulturen. Och makten får inte ligga hos fastighetsbolagen och utveckla våra kulturscener. För det kommer bara sluta fina powerpoints som sätter nya typer av destinationer. Utan det där måste ligga, där kan man gå in som ett ledarskap och säga att vi behöver lösa kvadratmeterfrågan och hur vi värderar fastigheter och hur vi värderar hyror. Vi måste hitta en lösning på det, annars kommer vi stanna därifrån. Mm. Och då kommer vi få det här urbottnade kulturlivet. Sibyl? Ja, men då vill jag bara tillägga till det du säger. Att vi måste även slå ett slag för replokaler och ateljéer. Inte bara artister ska vi prata om, utan även band. Alltså, som jag tycker vi saknar. Alltså, som en gammal punkare eller vad man ska säga. Men sen också kulturskolan. Och där vet jag ju att ni har ju, eller Amanda Lind har ju presenterat en rekordstor budget för kulturskolan nu. Och det är ju enormt tacksamt. För att där, och det har ju stora namn som Max Martin liksom pratat länge om, att kulturskolan har ett jättestort ansvar och har jättestor del. Men även studiefrämjanden är viktiga. Där man kan repa billigt, men även replokaler. Alltså, när jag började spela så repade vi liksom i en källare i Högdalen under någon gammal skola. Det var ju fantastiskt. Det finns ju liksom, ja, jag ska inte låta som en så här gammal räv, men det replokaler och ateljéer. Kulturskolan vill jag bara slänga in. Mm. Ja, det är många frågor som hänger ihop här. Det märks att vi allt är ett ekosystem som du var inne på. Mm. Men om man blickar framåt nu då, du nämnde lite olika åtgärdspaket och sånt som är på gång och som är i rullning. George, hur ser du på vad är liksom viktigaste stegen nu för att liksom återstart av kulturlivet efter pandemin? Vad är det viktigaste tror du? Men jag tror på att lyssna på arrangörer, alltså verkligen vad deras behov. Skapa, som vi pratade om lite innan, liksom, att det sänka tröskeln också. Alltså, idag finns det så många regler och alltså regelverk som gör det svårt om man inte har ett superstort kapital att så här, starta en klubb eller starta ett plattform. Så jag tror på det. Men sen så, det finns ju ett exempel liksom från Sverige, alltså när vi går tillbaka till diskussionen om vad heter det nu, alltså grannar som klagar och sådär. Det finns ju ett exempel från Malmö som är ganska nytt, jag vet inte om ni har hört om det, men där Malmö har gått in och skapat en så kallad ljudzon där liksom folk har, efter att de har fått så mycket klagomål från grannar på liksom ljudet, de har gått in och sagt okej, men det här ska vara en skyddad plats. Jag tycker att Stockholm och andra städer liksom kan kolla på Malmö. Och sen, såklart, det här finns ju ute i hela Europa, det här fenomenet. Så min dröm är att man kollar lite på det alltså, när man går framåt och efter pandemin. Och så här, vad kan vi lära oss från olika städer och också runt om i Europa? Typ. Mm. Men det är en svår fråga med många olika svar, tror jag. Mm. Det var vi inne på lite tidigare här med Ulf, du nämnde det här med att om man flyttar till ett område så ska man vara medveten om vad det finns för verksamheter och så där. Men just det här med ljudzonen, är det någonting du har hört talas om innan? Nej, jag har faktiskt inte det. Genom åren har jag ju stött på olika typer av förslag som för att skydda det musikaliska beståndet eller hur man ska uttrycka det i innerstan. Men just det där känner jag inte till. Mm. Men generellt lite så också de kulturpolitiska verktyg
som jag är bekant med mest. Det handlar ju mest om att, apropå det här med att sänka trösklar och sådär, att det finns ju, det ska finnas möjlighet för arrangörer, gallerister och även tillgång till studieförbund och sådär. Alltså, den typen av åtgärder som är liksom främjande är ju viktiga, att man hela tiden förstärker de strukturerna så att man som arrangör, ung arrangör till exempel, ska ha möjlighet att få lite stöd för att bedriva någon verksamhet, tillgång till replokaler, kulturskolan som sagt. Men jag tycker att en viktig slutsats från hela samtalet blir ju också att kulturpolitiken är svår att titta på isolerat också. För det har så många anknytningar till andra politikområden. Och det är ju också ganska svårt ibland att jobba med kulturpolitik. För att man är också beroende av andra departement med andra intressen, andra prioriteringar. Vad säger de? Vad tycker de? Fastighetsfrågor. Vi har pratat om hela bostadsfrågan. Men det är inga berg man flyttar på i första taget. Därmed är det inte sagt att man inte ska försöka, men man får ju ta det stegvis hela tiden. Mm. Får jag göra ett inlägg? Det får du absolut. Vi pratar mycket om arrangörer, men jag måste också säga att då skulle jag vilja också slå ett slag för att arrangörer måste få möjlighet att liksom ge rimliga gager. Och att det måste normaliseras att musik kostar också. Mm. Därför att det finns också en... Ja, det har inte rört sig så mycket uppåt när det kommer till musiker och DJs, säkert också gager. Och det måste också in i de här samtalen om arrangörerna, så att arrangörer och artister och musiker och bokningsbolag till och med får möjlighet att samarbeta och inte bli ha konflikter. Om det bara om det normaliserades att liksom gager är rimliga. Mm. Vi börjar närma oss slutet här. Jag tänkte att vi ska få knyta ihop säcken lite. Jakob, hur tänker du på framtiden nu då? Hur skulle du vilja att vi tar Stockholms kultur- och livescene ser ut här om några år? Jag skulle nog vilja att man ställer sig frågan, till exempel i Stockholm, hur många unga scener får man om man lägger ner Dramaten? Bara sådana radikala typer av frågor. Och tänk på det som miljön också. Tänk på den nästa generationen som ska leva efter oss. Vad vill de ärva för arv? Och vill de ta vidare? Vad är viktigt för dem? Är det instituella innerstadskomplex? Eller är det en levande storstad? Mm. George, vad tänker du om några år? Hur skulle du vilja att det såg ut här i Stockholm? Nej, men jag håller med. Jag vill leka det som Jakob säger. Men jag tänker också på redan innan pandemin. Så det var många som flyttade ifrån Stockholm och Sverige för att de kände att det som konstnär och som artist, det är inte en kul plats att leva på. Så min förhoppning är väl att så här, man återfår en stolthet och liksom över sin stad och att man vill stanna kvar här och inte att man liksom lockas av att flytta utomlands, för att det är klart att man kan göra det, men min önskan är ju att Stockholms och liksom Sverige ska bli en stad och ett land där folk vill stanna kvar och där de känner att det finns en framtid för dem, tror jag. Och Ulf, vad är viktigast för dig då som sitter på den kulturpolitiska sidan i de här frågorna? Hur skulle du vilja liksom? Vad är din politiska vision? Det är ju att kulturen är närvarande i samhället, i stan och utanför stan också. Och det betyder ju att institutioner, scener, gallerier, museer, bibliotek, det måste finnas. Det får vara ett slut på den här urholkningen av finansiering som har skett. Och nu ska jag inte ge mig in i kommunpolitik, men det var bara för att en association som jag gjorde när jag pratade om bibliotek, att vi har inte den finansiering som vi skulle önska för bibliotek till exempel. Det var bara ett exempel. Och scener och inte minst för unga också. Mm. Ja, men spännande. Tack så jättemycket. Sibyl, har du något sista som du skulle vilja tillägga? Nej, jag skulle bara vilja att Stockholm slutade liksom experimentera med sina konstiga liberala och liksom öppna upp för vad kultursektorn faktiskt säger. Ja. Jag tror inte att liksom elsparkcyklar och du vet, jag tror inte på det som koncept. Jag tror att man skulle behöva tänka lite annorlunda i Stockholm som stad. Men såklart, jag håller med alla föregående talare. Ja. Jag vill bara att det ska starta en massa små punkband typ. Och sen ha repagaler. Punkband istället för elsparkcyklar. Ja. Så avslutar vi den här paneldebatten, panelsamtalet. Stort tack för att ni var med. Tack. Tack. Jätteroligt. Tack.
Hej och välkomna tillbaka till House of Sounds på ABF-huset. Där vi tar pulsen på kultur- och musiklivet idag. För er som är nya här framför skärmarna så befinner vi oss alltså på Sveavägen 41 i Stockholm. På ABF-huset där vi även har en liten live-publik som är med oss här. Så kul. Och vi har precis lyssnat på ett samtal om klubben, konserten och kulturpolitiken. Och nu ska vi fördjupa oss i musikkritik. Så vi har vår panel här som leds av Mattias de Sack som jag ska lämna över till nu. Stort tack. Mira? Tack. Super, precis. Vi har alltså kört här redan ett samtal. Det var jätteintressant. Och det finns ju kvar om ni missade det i efterhand. Men nu ska vi alltså gräva ner oss i musikkritik, vilket känns superspännande. Vi kommer prata om frågor om hur musik analyseras, diskuteras idag, hur vi upptäcker ny musik, vilken roll musikkritiken spelar, hur man behåller passion och intresse för kulturbevakning i ett ständigt flöde av olika uppdateringar och saker som händer på sociala medier. Och vi kanske också kommer dyka ner lite i om subkulturer och om det ens finns ett behov och intresse av subkultur nu när, ja, i den här tiden av där kritiken kanske inte spelar samma roll som det gjort tidigare. Och med oss för att diskutera de här frågorna är Talida Silva, kulturjournalist på SVT och musikkritiker. Välkommen. Tack. Vi har Ibrahim Handoula som är grundare för Tokyo. Som du kanske kan beskriva lite mer sen. Men även agent på Live Nation. Och så har vi Darja Spitsa som är grundare för Kult och chefredaktör, ja, på Kultmagasin. Som jag tänker att du också kan berätta lite mer om här framöver. Absolut. Men jag tänker så att vi börjar lite i liksom personligt. Att, åtminstone för mig själv så minns jag väldigt tydligt när jag var yngre och liksom upptäckte musik. Att det var ju vissa, kanske liksom tidningar eller kritiker som man liksom verkligen följde och liksom, som fick en att upptäcka musik. Som nästan liksom var som någon slags, ja, men gudar på olika sätt. Så jag tänkte att vi börjar där bara liksom om, lite personligt. Om, vad är er ingång till musiken och liksom, ja, vad fick er att bli passionerade för musik helt enkelt? Talle, vill du börja? Ja, alltså... Svårt det där, jättesvår fråga, men musiken är väl liksom den kulturgenre som ändå har väckt mest känslor i mig på ett direkt sätt. Jag har alltid liksom, ja, men lyssnat på mammas och pappas musik när jag var liten och sen också i, ja, men morgontidningarnas helgbilagor, liksom plöjt musikrecensioner och även om jag var en lantis i Skåne liksom, så läste jag vad som spelades på Marie Laveau och tyckte det lät jättespännande. Drömde du bort då? Det gjorde jag. Sen var jag jättebesviken när jag väl kom in för första gången. Inget kunde leva upp till mina drömmar. Utopin var bättre. Exakt. Ja. Men ja, så var det. Ibrahim? För mig var det väl typ att jag köpte ju samma tidningar som dig säkert där ute på landet. Men jag vad var det för tidningar då? Det är Aftonbladet och jag köpte de vanliga dagstidningarna liksom, när den kostade en tia. Men då läste jag Vi fem, de här sista sidan, tyckte det var jättekul. Jag läste ingenting om musik eller kultur. Nej. Det var mer när jag flyttade till England som i högstadieåldern som jag insåg att alla typ måste lyssna på någon typ av musik eller via någon plattform som jag inte kunde ratta in på radion eller tvn eller så. Så då... Jag bara såg underground kultur och underground musik först då genom olika ögon och plattformar och sådär. Var det något speciellt namn eller något? Men jag minns kanalen Channel U i Storbritannien som var väldigt stor. Det var väldigt låg produktion, allting liksom. Men lärare kunde liksom rappa fyra bars från en låt. Men det kunde också den coolaste och den inte så coola kidden i skolan. Så det var väl det här fenomenet som jag upptäckte då och som fick mig till att bli intresserad av själva fenomenet mer än kanske musiken. Just det.
Ja, men grymt. Och Daria, hur var det för dig? Ja, så för mig började det online, tror jag. Det började med två väldigt specifika sidor som var festivalrykten i Sverige. Där jag tror att jag gick in och började läsa mycket musik för att jag älskade musik men insåg att jag inte alls musikalisk. Och vad kan man göra då? Man kan läsa och man kan skriva om musik. Så det var jag hade exakt den känslan också. Försökte lära mig gitarr men gick åt helvete. Nej, men, så jag att, ja, men jag, man måste alla vänner spelade band liksom. Så tänkte jag men då får jag bli bra på att... Och nu står vi här på BFS. Nu står vi och snackar. Ja. Så det var dels festivalrykten. Och sedan så var det en sajt som heter ID som inte är så mycket musik kanske men är liksom, ja, musik också men mycket kultur generellt. Just det. Och liksom den kompotten av att så här, uttrycker sig om musik och om kultur online som jag tror fick in mig jättemycket på det här. Just det, så lite mer genre, alltså musik kopplat med andra kulturuttryck. Ja, och liksom uttrycksformen som också kan bli tror jag när man gör det på nätet för att jag kan tycka, nu är jag inte uppvuxen liksom, med fysiska tidningar så mycket. Nej. Men jag kan tycka att det blir en intressant grej vad man kan göra liksom rent visuellt när man skriver om musik. Hur man kan skapa olika format och det tror jag fungerar mig väldigt mycket. Mm. Just det, ja. Och det är intressant det där, men jag tänkte på att det känns ändå som att just om man bara pratar print, alltså online, just nu är det klart det mesta online via musik. Men det känns som att många, inom många andra uttryck, alltså typ konst, mod eller liknande, finns fortfarande magasin kvar på vissa sätt. Men jag tänkte på att det känns som att det finns få printade musiktidningar. Eller jag vet inte, det kanske bara jag som har... Ja, det var bara någon som slog mig när jag... Ja, men så är det ju. Så är det ju. Och lite det är ju flera som har lagt ner och sådär senaste årtiondet. Precis. Det är kanske för att det inte är så mycket visuella bilder att man tänker kom, det kanske... Ja, möjligen. Ja. Men sen tror jag också att det kan vara så att ja, men, online kan man till exempel länka till musik som man skriver om. Just det. Och det tror jag är lite en stor fördel. Ja, precis. Just det. Ja, men om vi går vidare sen liksom, jag menar ni alla jobbar ju med musik på olika sätt som journalist eller ibland du är med att kanske lyfta fram och promota musik. Man tänker hur, Tali, du som Tali. Är, ja, Tali, förlåt. vad fick du liksom att så här, tänka att, ja men fan jag kan bli musikkritiker eller journalist? Alltså jag tror faktiskt inte att det var så att jag tänkte så, utan det var, jag blev journalist och mitt första jobb var som allmän reporter på Kristianstadsbladet, en lokaltidning i Skåne. Där jag liksom gjorde alla möjliga lokalnyheter. Åkte till tingsrätten och var på presskonferenser liksom på lokala skolan och sådär. Ja. Men så var det en snäll och modig kultur- och nöjesredaktör som lät mig testa göra lite skivrecensioner, konsertrecensioner. Och på den vägen är det. Men med det sagt så tror jag verkligen att det kanske inte alltid handlar om att jag gillar musik utan mycket så här vad ens första chefer kanske ser i en. Alltså, jag hade kanske också kunnat bli litteraturkritiker eller teaterkritiker beroende på vad andra ser när de ser mig. Förstår du vad jag menar? Det känns som där känns alltid som att det är liksom nyckeln till lyckas att börja på en liten lokal tidning. Det känns som att ofta det är där man liksom man gör allting och sen så Jo, men det är säkert lättare att få göra sin första skivrecension på Kristianstadsbladet än på DN, såklart. Ja, intressant. Och du, Ibrahim, du är inte liksom kritiker, men du är med här också för att du har jobbat mycket med att lyfta fram musik och hitta olika plattformar. Och liksom, du kanske kan berätta lite om Turkiet också, som ju är en radio-live-station bland annat. Alltså vi är väl typ en plattform där vi dels arrangerar liksom live... livesaker i form av liksom festival men också konsert och klubb. Just det. Och sen så har vi också en radiostation som vi sänder genom internetradio. Där vi bjuder in egentligen, vi är inte de som själva skapar programmen utan 9 gånger av 10 så är det själva personen i fråga som en inbjuden participant som vi brukar kalla det. Som får hosta en timme radio en till två gånger i månaden. Yeah. Där de egentligen får fria tyglar till att sända egentligen vad de vill. Det har ju resulterat i dels rena DJ-mixar i en timme, två timmar. Till fördjupande program om olika genrer. Vi har till exempel en show där det är en amerikansk kvinna här, som bor här, Sarah, som ringer upp till sin pappa som har en väldigt stor jazzkollektion.
Och han sitter hemma i sin källare vid sin, liksom, i Ohio någonstans. Och så pratar de om en särskild skiva då, som de väljer att fördjupa sig i varje avsnitt. Så lite så. Var det liksom när ni grundade, var det att ni kände att det var något som saknades i liksom svensk musikliv, eller vad var liksom drivkrafterna för att starta? Ja, alltså, drivkraften kom lite från att vi kände att det saknades och att vi ville prova något nytt. Att vi ville skapa ett utrymme som inte liksom är så kopplat till pengar. Om man ska driva en klubb så är det pengar med i bilden. Om man ska göra sitt första DJ-set, som kanske är ett väldigt så här vackert och lugnt DJ-set, passar inte på den där baren eller det dansgolvet riktigt. Utan skapa ett neutralt rum som kan liksom få färgsättas på en mängd olika sätt. Det var lite av ambitionen. Sen så hade vi sett också att det finns flertalet andra radiostationer runt om i världen som har lyckats inkorporera sig själva in med staden på ett väldigt vackert sätt och skapat nya artistsamarbeten, nya, liksom, nya koncept och så vidare. Så vi kände att vi ville testa på det i staden också. Och på så sätt också, lite som förra samtal, att vi ville typ känna en viss typ av stolthet med vår stad. Vi kände väl att fan, jag gör det här lika mycket för mig som jag egentligen gör det för någon annan. Det är ofta det är ett bra grundgrepp att göra saker. Ja, nej men verkligen. Nej, och var det självklart för att gå in i liksom musik, jobba med musik, om man tänker på personlig, eller var det? Ja, det var det ändå. Jag hade jobbat tidigare med musik innan jag startade tycker jag, och då var det väldigt naturligt. Lite som du också sa, det var den kulturformen och kulturyttringen som verkligen fick min uppmärksamhet i form av liksom känslorna jag kände i kopplat med musik var alltid mycket starkare än vad jag kände när jag såg på film eller andra kulturuttryck. Nu ska jag inte kasta shade på andra uttryck, men så kände jag. Kan vi inte ha någon från någon annan sektor här? Ja, men då så. Ja, men tack. Och Darja, hur var det självklart för dig? Och berätta lite om Kultmagasin också. Ja. Vad är det för något? Jag tror att det var inte alls självklart för mig. Kult började jättemycket som en ganska spontan grej till en början, för att jag kom att börja skriva för Festivalrykten som jag tyckte så mycket om, och de la ner samma år som jag började, och då kände jag att det blev som en viktig grej som försvann, men jag kände också att det fanns en så himla stor lucka som jag upplevde i kultursfären på vart man kunde vända sig om man var ung och ville skriva, ville uttrycka sig. Det fanns liksom ingen plattform som var mitt emellan en egen blogg och en etablerad stor tidning. Och att det kan ofta bli en ganska elitistisk scen på så sätt också. När det är så, den stora, liksom, det stora glappet. Just det. Och då kände jag väl att man skulle kunna skapa någonting som gav utrymme åt både musik och andra konstformer. Men också liksom som blev en plattform där man bara kan vända sig om man vill läsa och ta del av kultur. Så det var väl så det började. Och det startade du själv eller var du med andra? Med mina kompisar. Under plugget. Så ja. Nice. Men det är precis, det handlar inte bara om musik utan det är andra. Nej, precis, det kan vara bra att förtydliga kanske. Det är inte bara musik utan det är också kultur överlag. Vi har mycket liksom litteratur, en hel del film, en hel del samhällskommenterade texter, vi har poesi. Det är väldigt blandat. Vad är det som drar mest interactions? Interactions, det är ju såklart allt som är starka åsikter. Okay. Jag skrev en text om ABBA som blev väldigt fick mycket uppmärksamhet för att det var liksom bara kanske en känslig... Bara apropå det nya släppet. Exakt, så det är väl liksom när man uttrycker ganska sågade starkt... Sågade du eller hyllade du? Eller jag sågade. Jaha, du sågade. Starkt. Ja, det kan man inte göra. Det gick inte hem hos den äldre musikpubliken. Det var inte populärt. Det är inte så många som har sågat de nya singlarna, så det var ju spännande. Vågat? Ja, kul. Ja, det är bra. Ja, men roligt. Vad tycker ni om ABBA-releasen? Jag tycker faktiskt att det är ganska bra. Eller, tycker att jag har en lite så här, nästan gett upp hoppet på en återförening. Så jag tycker att det är en fin present att det kommer något nytt. Och sen tycker jag att de här två singlarna är ganska fina. Så värdiga också. Ja. Att de försöker liksom inte ge sig in i någon ny 20-talsgenre som de inte förstår sig på. Nej. Utan de gör liksom... Det är inte någon sån Daft Punk. Exakt. Nej, de håller sig till det de gör bäst. Men sen det är klart, det är ingen ny Dancing Queen, det kan man säga.
Min kritik var inte mot singlarna kan jag tillägga, okay, utan det var mot det här live-konceptet. Eller live-konceptet mot det här konsert-grejen. Exakt. Jag håller med dig där. Alltså, det var ju typ 10 år sedan där med hologram. Det var typ häftigt. Och så kommer de nu 10 år efter. Det känns lite... Jag vet inte. Ja, just det. Ja. Fast det roligaste är att de ger sig ut på TikTok. Det känns som där, ja, det är också. Där kan det bli riktigt tufft. Någon som har berättat för Björn och Benny att TikTok... Ja, men jag tror att de har sin publik, men kanske inte på TikTok. De kör TikTok och hologram är liksom deras. Ja, det är spännande. Men om vi liksom gör en nulägesanalys så, liksom, över musikkritiken, då, vad tycker ni, hur mår den? Tally, vill du... börja. Ja, alltså jag tycker väl att det är verkligen både och. Mm. Jag tycker ändå att det finns liksom många positiva, alltså det finns en del positiv utveckling sedan jag började. Mm. Jag kommer ihåg till exempel när jag jobbade på P3 typ 2014 kanske. Mm. Då fanns ju liksom ingen musikkritik på P3 överhuvudtaget. Okay. Och det är ändå liksom Sveriges Radios kanal för ny ung musik. Ja. Och sen började jag på P1, på Kulturnytt, och började göra musikrecensioner där. Och då minns jag att det var en kulturredaktör på Expressen som skrev väldigt argt liksom, om att så här, vad gör den här poppen och hiphoppen och elektroniska musiken i P1? Det finns redan en kanal för det som heter P3. Aha, återigen men, lite hat. Men det fanns ingen kritik av den musiken i Sveriges Radio överhuvudtaget. I princip, eller väldigt lite i alla fall. Mm. Så att idag skulle det vara jättekonstigt, tror jag. Eller många skulle tycka det var konstigt om det inte fanns i P1. Nej, just det. Men jag tycker fortfarande att det är för lite. Men annars överlag tycker du liksom... Ja, men med fria tidningar, alltså tycker jag liksom känns som att det finns en vad ska man säga, en livlig liksom... Eller lätt att hitta till musikkritik? Ja, alltså det är väldigt... Den har ju en lite så här pliktskyldig liksom kostym på sig just nu i många av de stora tidningarna och kanalerna, tycker jag. Det är så här, ja, men vi har en dag när vi har liksom, veckans släpp. Och sen är det inte så mycket mer däremellan. Några topp 10, topp 10, topp 100 listor kanske? Ja, lite sånt. Och det tycker jag är lite tråkigt. Okay. Vad kan man mer säga? Jag tycker väl att det som kan vara lite tråkigt är att jag ibland upplever att vissa kritiker kanske har... Ja, men lite för få tecken på sig att uttrycka sig. Det. Det är lite för korta texter. Mm. Att man ibland kanske är lite rädd för att faktiskt också säga vad man tycker tydligt om ett verk. Ah, ja. Är det för att man är rädd att inte få lista till spelningen? Och det hoppas jag verkligen att det inte är så. Men vem vet. Just det. Vad tycker du, Ibrahim? Hur mår musikkritiken? Alltså, det är lite, jag känner väl lite delat. Jag kan på ett sätt känna att typ, musikkritik som fenomen är väldigt... Är det relevant? Det är väldigt icke-relevant kan jag väl känna. Att musiken, alltså när vi pratar om känslor och musik och alltså det som väcktes inom mig när jag hörde den låten första gången som jag kände liksom saker som jag aldrig har känt förut. Det fanns ingen mellanhand däremellan. Utan det var en direkt kontakt med, en väldigt så här intim kontakt med musiken. Och jag är rädd att musikkritik har ett sätt att liksom försöka komma mellan där och antingen att man lyssnar på kritiken innan man har hört albumet eller efter och att det kan färga lite om vad man känner och tycker. Men sen så får man också vara lite tydlig med att musikkritik handlar bara om den skrivande reporten och så vidare. Och vad de kände. Och då blir det mycket mer spännande, tycker jag. Men du menar att det kan bli en teoretisering av musik? Alltså som... Ja, att det kan bli lite för enformigt och kvadrat. Liksom. Och jag känner väl att höra en människa prata passionerat om en intim upplevelse som de hade, vare sig om den är positiv eller negativ. Det är väl det som jag tycker är intressant. Just det. Snarare än... Ja, men det blir lite så här forced, analyserande, det blir väldigt liksom, det är väldigt lätt för att hamna i en lite tråkig ruta. Jag fattar. Det är intressant faktiskt det här med att se någonting eller läsa en recension innan. Nu, det är samma sak med film, har jag insett att det är ju liksom sämst man kan göra att se, alltså att läsa en recension av en film innan man ser en film. För att det känns som att det alltid, ja, att alltså det blir någon slags, ja, det präglar väldigt mycket, så det kan man...
Samtidigt som det är ett sätt att upptäcka grejer på. Kanske. Ja. Men man kanske ska skippa graderingen då. Alltså. Men det kan ju också vara ett sätt att se saker i filmen som man inte hade sett annars. Ja, att lägga märke till saker som gör det mer spännande för en. Även om man kanske inte håller med kritiken. Man kanske tycker helt annorlunda, men man kanske inte ens hade tänkt på den grejen annars. Nej. Och det kan vara tråkigt. Mm. Ja, men det är så, absolut. Men sen också kanske att oftare kritiken är bättre när det inte är det här en plus, två plus, fem plus. Utan snarare när det bara är en liksom, ja, men kanske mer personlig beskrivning då. Liksom. Jag kan tycka att en gradering absolut är på sin plats. Okay. Mm. Men alltså, om man tyckte om det eller inte. Mm. Ja, just det. Men sen att man också förhåller sig lite som läsare. Snarare än kanske reporter. Typ så här, okej, den här människan kände så här. Men, men det är inte helt säkert att jag kommer känna så. Eller att jag kände så. Just det. Vad tycker du, Daria? Men jag är nog inne på ditt spår ganska mycket, tror jag. Också med begreppet musikkritik, att jag tänker att det är så sällan som man som en vanlig liksom läsare eller så person tänker kring att det här är kritik. Mm. Man läser om ett verk man är intresserad av. Just det. Och det tänkte jag också mycket på när jag själv började skriva. Att jag tänkte ju inte alls att det var det jag gjorde. Jag tänkte bara att jag skriver om någonting jag tycker om, eller inte tycker om. Och jag kan tänka mig att det finns liksom... Jag tycker att musikkritikbegreppet ibland kan innehålla lite av en så... Att det känns som att det ställer sig lite över någonting i att det blir kritik. Mm. Men det jag kanske är mer inne på, som du är lite grann. Alltså det är ju ett samtal. Man känner saker. Det är ett verk. Man kan diskutera det mer. Mm. Och där kan jag väl tycka att det kanske är lite bra också. Att det finns kritik som inte är så traditionell kritik idag. Alltså jag tänker bara hur man delar och pratar om musik typ varje dag på sociala medier. Det. Att det kanske inte är traditionell kritik. Nej. Men det är ju ett sätt att liksom också prata om musik och se verket. Typ. Just det. Är det så att egentligen influensen är den nya, säger man ens, det känns också som lite hur som helst, är det den som är den nya kritiken, som nämner att det kanske är det här mer direkt och att det kanske är en följd av sociala medier som vi lever i, att det går snabbare och att det är någon som tipsar snarare än... Jag tänker väl att det blir lite vanligare, alltså om man tänker också stora YouTube-profiler som typ Anthony Fantano till exempel, som ju kanske inte man skulle kalla för en influencer, men som ju absolut är en person som är en musikprofil och som har musikkritik. Just det. Det tänker jag absolut att det på något sätt ökar, men svårt att kanske säga i vilken utsträckning. Ja, alltså jag har ju inte riktigt med. Bra, nu får vi lite debatt här. Men jag är ju också partisk i frågan, såklart. Men nej, alltså det är väl min stora mardröm att influencern skulle ta över och att liksom den vanliga kritiken skulle försvinna. Och, varför? Jag håller inte riktigt med om det här att kritiken är liksom någon slags von oben-grej. Jag förstår ju att det kan verkligen upplevas så, för att det är att man sitter där uppe och tycker någonting om någonting. Men jag ser det mer som att... om kritiken inte fanns så skulle det vara förödande för musiken. För jag menar att musiken behöver ju att någon lyssnar, tar den på allvar och diskuterar den. Och att det är att visa största möjliga vördnad och intresse för någonting. Att faktiskt lägga ner så mycket tid och research som behövs för att göra bra kritik av ett album eller av en låt. Jag tänker om man till exempel älskar hiphop, då vill man ju diskutera hiphop med någon annan som är lika intresserad. Och det är så man ska se på kritiken, tycker jag. Mm. Sen håller jag ju helt med dig om att det är någonting subjektivt. Alltså det finns ju ingen liksom... Det finns inget rätt eller fel. Okej, det finns lite rätt och lite fel. men det är klart att det jag upplever kommer aldrig vara exakt samma som du upplever. Och man ska inte se det som ett facit. Men man kan se det som någon som är insatt och har lagt mycket tid. Den personens åsikt. Men det tror jag absolut är en viktig aspekt, och jag tänker att det ena behöver ju inte utesluta det andra, utan snarare kanske att det kan samexistera utifrån att det utvecklas mycket. Just det. Sen tänker jag också lite på de som visar mest värdnad och liksom respekt och research, det är ju oftast de som uppskattar verket, och idag har de på något sätt ett liksom, de kan starta ett forum, Reddit-forum etc. där man kan fördjupa sig ännu mer utan... Liksom, eller jag ser typ den nya kritiken som den ivriga lyssnaren. Och att det inte har ersatts av influencers, men utav bara vanligt folk som gillar musiken och vill diskutera mer om den här artisten och vad menade de i den texten. Och... Ja, just det, du menar att det blir mer direkt nu snarare än tidigare kanske? Att man kan ha mer direkt, ja, det var ju liksom en tidning och så läser du liksom Gradvalls recension eller
Just det, det kan jag säga också. Jan Gradvall, för att jag vill nämna, skulle egentligen varit med idag, men tvungen att återbud, men vi klarar oss bra ändå. Absolut. Ja. Man skulle nog skriva en till recension. Ja, just det. Nej, men det är väl lite så jag ser på det. Mm. Att alla är kritiker idag. Alltså, det kostar inte så mycket längre att konsumera musiken, vilket har gjort att den är mycket mer. Alla skapar nästan ett eget tycke vila på ganska stora grunder ändå. Mm. Det är inte... demokratisering då? Ja, exakt. Ja. Att det har demokratiserat på grund av liksom, de nya strömmingstjänsterna. Och sen så har det skapat tyckare i oss allihopa. Mm. Tidigare så kände man, fan, jag har inte tillräckligt med skivor hemma för att egentligen, typ, alltså, vad har jag att säga om musik? Mm. Jag äger två skivor, typ. Ja, men det är alltså... Det finns väl två sidor av det där. Jag tänker att en sida är att liksom, fina med kritiken är också på något sätt att sätta, som sagt, lite som du är inne på, alltså i sammanhang och liksom att man kan liksom gräva ner sig och se så här, historisk kontext, där har shit, den här artisten är påverkad av den här. Det är så jag i alla fall minns när jag var liksom, ja, men tidigt upptäckt musik i tidiga tonår, att man så här, läser de här tidningarna, det var ju som en guldgruva för att så här, wow, är det så här det funkar, eller aha, så upptäcker man saker. Men det är klart att nu är det ju lättare med internet, att du kan googla dig fram på olika sätt, och att på den tiden var det också som att vissa, alltså det var ju mer som också kanske var uppsatta på en pedestal, vilket kanske inte är på samma sätt, men jag tänker om man går tillbaka bara till liksom 90-talet, att vissa personer som, ja, men liksom Andres Locko eller så vidare, var ju kanske mer liksom upphöjda och hade en makt, och den makten kanske har minskat lite idag, alltså att en kritiker kanske inte har den makten på det sättet. Nej, det är i så fall bara bra, ja, tycker jag. Men det jag tänker med influencers och sådär, det är ju att det finns en risk att de kanske mer lyfter fram det som de tycker är bra. Mm. Men vem ska då berätta om det som inte blev så bra? Mm. Vilket jag tycker är minst lika viktigt. Och det är också ett sätt att visa respekt för musiken eller artisten. Mm. Att till exempel jag kanske älskar, ja, men säg ABBA då, som exempel som jag hade uppe. Och så släpper de någonting nytt. Då är det ju viktigt att jag vågar kanske göra en sågning, som du gjorde till exempel. Vem ska annars göra det? Det kanske är obekvämt. Då är det viktigt att någon som, ja, men kanske får betalt för att säga sanningen faktiskt gör det. Och det kan ju vara ett sätt att visa respekt eller vördnad för en artist. Att liksom säga det, att jag förväntar mig mer av er. Varför? Motivering. Alltså det är viktigt. Mm. Absolut. Men det jag funderar lite på är liksom... Jag tänker att, ska man säga, vanliga influencers, alltså som inte sysslar med musik, kanske inte eller försöker fylla någon slags musikkritikerroll, utan det kanske snarare är att det finns, eller jag tänker mer liksom på typ YouTube och så, att det kanske mer att det finns frilansande till exempel journalister i någon mån, som blivit mer av typ musikinfluencers, och där finns det ändå typ den kritiken, tänker jag. Men sen vet jag inte om jag skulle tänka mig att det finns liksom så influencers som är intresserade av att liksom typ vara musikkritiker på det sättet. För jag tänker att det kanske inte är det man vill göra. Nej, just det. Ja, det är ju bättre för er om det är mindre konkurrens. Jobbplatser. Men jag tänker med liksom, om man... Jag tänker att någonting som är kopplat där kanske är djupblod. Alltså att om man går tillbaka då, alltså för att det kunde vara de här tjocka magasinen där det var liksom... Det tänker jag också på. Jag minns ju... också SVT-programmet Musikbyrån hette det, va? Jag tänkte, ja, precis, när det ändå var så att det kunde vara en timmes liksom, program och de åkte, liksom, besökte någon så här Seattle eller något stort rapport. Det känns också som att det inte... För sig, jo, men det kanske finns på YouTube utanför SVT. Men det känns ändå som att den här djuplodade kanske på vissa sätt kan försvinna. Och det tänker jag också, vi ska gå in på det här, prata lite innan liksom, med... Ja, men subkulturer, för jag tänker ändå att det kan på något sätt hänga ihop med kritik i att liksom förr var det då att man liksom nördade in sig kanske väldigt mycket i en särskild genre och liksom läste på det var viktigt att liksom köpa de rätta skivorna och så vidare. Och nu då också med snabbare liksom utveckling med sociala medier, internet och så vidare, att det här kanske har försvunnit till en viss del och att man kan plocka lite mer som man vill. Dels vad man läser men också dels vad man lyssnar på då. Och kan man se att hänger det här ihop någonstans, tror ni att, liksom att kritikens förändrade roll och att, ja, nu slänger jag bara ut den här, att subkulturer har eller liksom förändrats. Tror ni att det finns en koppling där?
Det där tycker jag är jättespännande. Ja. Har superkulturer förändrats? Ja, jag vet inte. Finns det, var... det färre superkulturer än att man själv är äldre och inte känner till dem? Ja, men det är det jag slänger ut. Ja, det, precis, det är lite provokation. Kan man... För jag tänker också så här att visst är det så att... Ja, men... Eller har det förändrats kan jag säga, det snarare försvunnit. Mm. Nej, men jag tänker på Spotify. Att det är inte heller sant att, liksom, att all musik finns på Spotify. Så är det ju verkligen inte. Och även om det finns mycket musik på Spotify så måste man ändå veta vad man ska söka på i så fall. Ja. Så jag tror fortfarande det är väldigt viktigt att försöka hitta den här nischade sociala mediekontorna eller liksom grupperna eller SoundCloud-kontorna. Det finns fortfarande liksom saker som inte finns för mainstream-publiken som man måste där superkulturer skapas. Ja. Fast inte då fanzines eller något sånt mossigt trams. Men, eller vad säger ni? Mm. Ja. Jag känner väl att subkulturer är väl ändå typ en... att människor slutar upp i ett gemenskap under en och samma flagg. Och tidigare tror jag kanske att det var mer liv och död för att det var så himla svårt att ta tag i den där flaggan som man ska bära eller, eller liknande. Men att det idag är mycket mer liksom relaxed och du kan plocka en subkultur där och plugga in det jättemycket där och sen lära dig mycket mer om en annan subkultur 2 veckor efter och sen blanda ihop de två etc. etc. Så jag känner väl ändå att det finns... fler subkulturer, levande subkulturer idag än vad det kanske någonsin har funnits. Men att de inte tas på lika stort allvar. Alltså här, det är inte liv och död längre. Utan det är inte punkaren, hårdrockaren, hiphopparen. Nej, precis. Metall. Utan, precis. Det är lite mer Limp Bizkit som är liksom hårdrockare, punkare, rock och skejtare samtidigt. Typ. Men sen tänker jag också att ja, men idag kanske man inte alltid ser vilken subkultur som en person tillhör alltså utåt. Nej, från kläder. Det kanske inte är att man har en punk-utstyrsel. Och då kanske det är svårt för gamlingar att identifiera det här som en subkultur. Men klart att de liksom lyssnar på någonting som vi kanske inte känner till. Ja, jag tänker också på så här, för några år sedan så känns det som att alla plötsligt började lyssna på Gabber. Jag vet inte om ni minns det. Mm. Det kändes som en slags subkultur på något sätt. Absolut. Ja. Men det kanske man inte såg på dem på måndagen. Mm. Det kanske man bara såg söndag precis, morgon. Så precis. Nej, men så är det verkligen. Det är alltså, jag tror också att Stockholm är väldigt... detta är ju också en av anledningarna till varför vi startade ett Gud. Det var ju att subkulturerna lever som fan här. Men att de är väldigt isolerade i små öar. Lite som staden geografiskt. Och att det finns inte så många broar att få veta om. När ska Gabber... ravet vara igen. Nej. För jag sprang på det, men nu är jag helt utesluten från det communityt. Mm. Det är också så vi svenskar funkar i så här mindre grupper, så är vi är gärna i mindre grupper. Ja, just det. Och har svårt att bjuda in till dans. Vad säger du om det här? Nej, men jag tänker att jag håller med er. Jag tror inte heller att det har minskat. Jag tänker, precis som ni säger, att de kanske är till viss del mindre synliga. Mm. Men jag tänker också att de är kanske större och får växa sig större i och med att de sker till så stor del online. Alltså att den här gemenskapen som innan kanske var att man så hade en viss plats i staden där man brukade ses och liksom ha liknande klädstil. Mm. Att det kanske också har ändrats lite mot att man kanske ses i vissa forum. Eller liksom följer en viss typ så här, jag vet inte, typ TikTok-sida. Eller liksom... Jag tänker att det har blivit mycket mer globalt. Mm. Att superkulturen är där, men de är mer utspridda. Det kanske är så en klick i varje stad istället för en jättestor klick i en stad, till exempel. Mm. Det är ju väldigt skönt också att slippa genre. Det är väl också ett problem kanske tidigare med att vi har varit så jävla liksom, genrefixerade. Och det, kanske det är väl kanske också något som har förändrats. Eller, kanske. Det tycker jag verkligen. Att liksom, det är mycket... liksom mer flytande mellan genrerna. Mm. Att så här, det är svårt att hitta något som är renodlat. Just det. Är det så också med musikuttrycken av lag? Ja, jag tycker det. Ja, jag tycker det. Jo, jag håller med, absolut. Mm. Och det tycker jag bara är kul, verkligen. För det, då ser man nya, liksom, nya typer av outputs. Ja, jag tror också att det är så utbrett gör ju att man liksom får plocka liksom de bästa bitarna kanske av allting och skapa någonting nytt. Och då blir det kanske ännu en ny subkultur som växer fram ur det. Mm. Och jag tänker att också gemene konsument bara kan plocka allting den tycker om utan att det kanske är så jättesvårt att komma in i en ny musikscen. Mm. Tröskeln är liksom lite lägre. Det låter bara positivt egentligen när man tänker på det. jag tänker också, vi befinner oss ju här på ABF.
som ju är liksom folkbildningsmäcka. Så jag tänker liksom med musikkritik finns det ändå någon slags kanske koppling till att så här, men som kritiker eller journalistik eller lyfta fram och liksom informera. Alltså, man tänker liksom, finns något ansvar där som kanske som journalist eller kritiker även att lyfta musik, att liksom jobba med hur man når nya grupper, eller liksom finns det socioekonomiska orsaker till liksom hur man upplever eller liksom läser musik? Förstår ni vad jag menar? Tänker ni att det förändras eller att det finns något ansvar där? Som... Jag tycker det finns ett jättestort ansvar. Mm. Och att det är väl där som typ det kan ändå... Där tror jag ändå det finns något intressant att kolla närmare på. Och att det finns dels ett ansvar att liksom försöka inte gå igenom känslorna som man kan uppleva, men kanske samhällsskildringen som sker i låten och kanske historien bakom låten eller albumet eller verket då. Och dra de kopplingarna för en ovetandes lyssnare eller en lyssnare som faktiskt har lyssnat på albumet, älskar det men förstår inte själva innebörden och historien bakom det. Just det. Sen så kan jag också känna att det finns lite med så himla personliga projekt, så finns det också lite utav liksom, okej, men vem är kritiken kopplat till detta projekt? Om det är liksom ett album från en svart kvinna i USA som går igenom liksom feminism och svart identitet, då kanske inte en kritiker som är vit och man och från Sverige kanske kan dra de liksom referensramarna liksom. Och göra det på ett schysst sätt. Så det finns väl ansvar åt alla håll egentligen. Just det. Nej, men jag kan bara hålla med. Och också tänker att det handlar både om hur man gör kritiken men också om vad man väljer att lyfta fram. Att jag tänker att det finns ju ett så himla stort musiklandskap idag där man fortfarande, till exempel, ja, men om man tittar på så här Spotify som årssammanställning av vad folk lyssnar på, att det fortfarande är så här majoriteten manliga artister, medan landskapet ju idag absolut inte ser ut så att det är liksom en massa bara så manliga artister eller band. Och jag tänker att där kan ju kritiken verkligen vara en plats att så här skanna av det landskapet och se liksom vad har vi framför oss idag, hur har det ändrats och vad kan vi lyfta fram. Och det tänker jag också är ett jättestort ansvar, alltså på alla sätt. Just det. Och att det också kan öppna upp för andra liksom grupper i samhället att ta del av det, om man släpper liksom kanske den hierarki som var lite innan. Det där är väl, innan, just att du nämnde att det är en manlig, det tänker jag har varit ett väldigt stort problem med lagen om kritiker. Om man tänker historiskt att det har varit väldigt... Just vad det som har lyfts och att det varit väldigt mycket vita män som har ägt den makten att skriva musik. Så det är väl också såklart en problematik tidigare kanske. Vad säger du? Ja, alltså i mitt fall som musikkritiker på SVT så kanske jag inte ser det egentligen som min uppgift alltid. Hitta ut till en ny publik, utan jag ser det kanske som SVTs uppgift. Men det är klart att det är viktigt för mig också i min text hur jag formulerar mig, att jag är, liksom, att jag är tillgänglig och att jag inte liksom, utesluter någon. Det är viktigt. Men sen finns det ett mycket större jobb för SVT att göra utöver det. Just det, precis. Nej, men verkligen, det är väl verkligen någonting om man tänker tillbaka i stor, om man bara går tillbaka till kanske, eller jag tror det känns som att det hänt mycket, men om man går tillbaka 20 år så var det ju väldigt homogen grupp som skrev om musik på många sätt, så det är väl bra om det också förändras. Jag tänker avslutningsvis här, vi ska avrunda, men jag tänker om ni liksom skulle kunna tipsa om vad som helst, om det kan vara kritiker men site, en subkultur kanske, vad som helst, någonting där man kan liksom, om man vill liksom gräva ner sig eller upptäcka ny musik, vad skulle ni tipsa om? Får jag tänka lite? Någon mer får börja lite? Bara... Oj. Ni får säga ert eget... Ja, men det kan väl absolut passa på att tipsa om. Ja, gör det. Men jag tänker annars, jag älskar ju sådana liksom djupdykningar i typ såhär... väldigt specifika subkulturer. Till exempel så här, ryska underground-scenen i någon så här obskyr genre. Och det har ID jättemycket av. Alltså sådana verkligen djupdykningar är jättenördiga. Det tycker jag är ett tips om man vill ha lång läsning om något riktigt köttigt och nördigt. Det kan vara ganska bra lite också så här, korta YouTube-filmer också där de undersöker typ så här rave-scenen i Kiev. Typ. Ja, exakt. Jag ramlade på en till sån där YouTube-träskhåla där det var typ en pappa som lyssnade på hiphop-album som hans son typ
avgudar. Mm. Så han har liksom aldrig lyssnat på hiphop. Och så får han då lyssna på en hel skiva och kommentera varje, efter varje låt. Så det var väldigt intressant att höra typ en 50-årig kanadensisk pappa prata om det där albumet som jag lyssnade jättemycket på i gymnasiet. Men nu vet jag inte vad det heter. Vad det heter, så, okej, men vi kanske kan återkomma i kommentators. Ja, kanske något sånt. Ja, ja, nej, men det finns en app som heter NTR Radio som jag lyssnar en del på. Som är väldigt kul. Där man liksom kan få då en timme liksom någonting. Och det är ett sätt att liksom djupdyka i något som man tycker är bra, men där man kanske behöver ha nya tips. Och, ja. Är det sån liksom 24/7 radioplats, alltså att det alltid är någon men det finns, ja det är det, men det finns också liksom saker som redan är inspelade som man kan påminner lite om Tokyo kanske. Ja, det är inte NTS du menar kanske? Det är det, NTS, inte NTR. Förlåt. Ja, nej men NTS, det var ju verkligen en av de radiostationerna som jag nämnde som verkligen har fått det att funka liksom. Just det. Sen har jag lyssnat väldigt mycket på Italodisco senaste tiden. Aha. Så jag kan tipsa om en DJ som heter Claudio på SoundCloud som är helt magisk. Wow. Som är ett jättesommariga Det låter härligt. Den här höst. Ja. Vi får lägga till det som en länk i Facebook-eventet. Toppen, tack! Superroligt. Och tack för att ni har följt med oss här på plats. Och superroligt att ni följt med oss live också. Också att ni stannar kvar till nästa samtal. Det kommer handla om kriser och kreativitet om en kvart, 20 minuter ungefär. Tack!